jag ska nu berätta en fantastisk historia för er om vad som hände en alldeles vanlig flicka en sommar. Flickan heter Pia. Hon är 10 år och bor med sin mamma i en lägenhet i stan. Denna sommaren, precis som alla andra, skulle Pia och hennes mamma åka ut till sitt torp, Kråkalyckan. Det låg alldeles ensamt och öde mitt ute i skogen. Pias mamma skrev barnböcker och det gjorde hon allra bäst i Kråkalyckan, sa hon. Ja, allt var som vanligt. Utom det förstås att i år hade mamma förbjudit Pia att ta med en kompis. Och det hade Pia alltid fått göra innan. Ska jag leka alldeles ensam medan du skriver böcker? Frågade Pia surt. Tja, alldeles ensam lär du nog inte bli, sa mamma och log hemlighetsfullt. Så gav de sig iväg. Pia teg hela vägen, men mamma sjöng och var glad. Torpet var sig likt, lika ensamt och öde som vanligt. Det borde heta Tråka och Lyckan istället för Kråka Lyckan, suckade Pia. Dagarna kröp fram. Mamma skrev och ville inte bli störd. Pia fick sysselsätta sig själv så gott det gick. Natten innan midsommarafton hade Pia väldigt svårt för att somna. Hon ville åka hem, men mamma sa, snart blir allt roligare ska du få se. Roligare, pytsan. Pia, jag minns. Vadå? Aspen susar tysta visor. Björken visar steg. Går igenom grinte saga. Agnes visar dig. Jag kommer i hålen. Vart jag spelar? Jag trodde aldrig att jag skulle komma ihåg det. Otroligt. Oj, oj, oj. Sov nu. Mm-hmm. Du kommer ha en väldigt stor dag imorgon. God natt. Mm. Aspen susar. Måndagsmorgon. Ja. Mamma, kolla vilken stor buka. Åh, vad bra. Och nu räcker det gott och väl. Kommer du ihåg versen? Mm. Hör det. Aspen susar, tysta visor, björken visar sig. Gå igenom din saga. Agnes visar dig. Ja, bra. Vad ska jag göra av dem här? Kan man så stoppa i dem? Mm. Idag är den stora dagen för dig. Vadå? Så. Dag! När du ska få reda på den stora hemligheten. Varför kan du inte säga en hemlighet nu då? Nej. Det kan jag inte göra. Nu får det vara bra. Nu låter vi de här blommorna ligga här. Uh-huh. Och så följer du med mig in i skogen. Jag tycker inte om att gå. Du kommer att tycka om att gå. Men mamma, ska vi gå hit? Ja du, det är en stor hemlighet som du kommer få reda på idag. Men först så måste jag reda på om du kan din vers. Ja, kan jag. Läs den en gång för dig.
Aspen susar tysta visor och björken visar steg. Gå igenom grind till Saga, Agnes visar dig. Vad bra! Du kommer snart att få användning för den, ser du. Vi är snart framme nu. Kom. Här är den. Världens mest fantastiska grind. Men jag tycker att det är en normal grind. Ja, men det är den, Sofie. Nu ska du ta och gå in här. Varför är du med? Nej, jag får inte. Det är så. Så. Lova mig nu, Pia, att vad som än händer så behöver du inte vara rädd. Det är ingenting som kommer att vara farligt. Nej. Läs nu versen då. Aspen susar tysta visor. Björken visar stig. Gå igenom grind till sagan. Ja, men Pia. Fortsätt att läsa tänderna framför ögonen bara. Agnes visar dig. Det har inte hänt något, mamma. Mamma! Sluta lägga kurragömma nu, mamma. Kom fram! Jag kommer bara så att du kommer fram. Agnes var namnet. Får man lov att fråga vad du heter? Pia. Bor du här i närheten? Ja, det skulle man kunna säga. Men varför har jag aldrig träffat dig förut? Finns det något mer torp här? Nej, jag bor inte i något torp. Jag bor i ett berg. Ett berg? Jag förstår att det kan verka lite konstigt. Men det är mycket som är konstigt här i Fablon. Fabulon. Ja, vänta lite så ska jag förklara. Du har kommit till ett land, till ett annorlunda land. Ett rike du aldrig hört talas om. Här bor varelser som glöm och historier som dröm. Det är historier som ingen har berättat. Du har kommit till Fabulon. Roliga, otroliga Fabulon. Låt fantasin komma loss. För nu är du här hos oss som lever på sagor och fantasi. Här finns sagans goda fe, tomtar, troll kan du få se. De figurer du bara hört sagor om. Här finns en egen verklighet för den som hört och sett och vet. Att Fabulon är landet sagan kommer från. Du har kommit till Fabulon. Roliga, otroliga Fabulon. Låt fantasin komma loss. För nu är du här hos oss som lever på sagor och fantasi. Förstår du nu vad jag menar? Nej, jag tror inte jag förstår någonting. Finns ett troll? Ja. Och tomtar. Just det. Agnes! Du glömmer väl inte bort att man vill bli presenterad? Nej då, Björkenstam. Ta det lugnt. Vem var det? Björkenstam. Kom nu, Pia. Nej. Jo, kom nu. Det är inte farligt.
Var är han då? Varför sitter du så mycket för argar honom? Inte blir man förargad för så lite. Man glömmer bort att det är första gången hon är här. Här är man. Ett öga. Det är ett öga och det är rätt till. Jag drömmer. Men Pia, du befinner dig just nu i landet Fablon. Landet där sagor och fabler lever. Det har jag aldrig hört talas om. Såklart att du inte har. Hittills släpps inga vanliga människor. Ja, men du är ju en vanlig människa. Jo, det förstås. Men jag har ju bott här i nästan 100 år och över. Över 100 år? Försöker du lura mig? Såna fall skulle du vara född på 1800-talet. Ja, just det. Vänta så ska jag förklara. När jag var 10 år så bodde jag med min mamma i torpet Kråkalyckan. Och Kråkalyckan, det bor vi också nu. Ja, just det. Vi var fattiga torpare, förstår du. Varje dag gick vi arbete och patron på den stora gården. Så en dag så blev mor sjuk i lungsot. Och så dog hon. Och kvar blev jag då alldeles ensam. Så folket i byn bestämde att jag skulle bli bortaktionerad. Bortaktionerad? Ja, man gjorde så med barn som ingen ville ta hand om. De var sålda till bönder som behövde arbetskraft. Den som ville ha minst betalt, ja, han fick då ta mig. Fy. Ja, då ska vi aktionera bort den här tösa efter sin mor Svea som har dött nu. Hon heter Agnes Adela Karlsdotter. Ja, vi går upp här och så ska vi se om vi kan få några bud här. Finns det någon som ska ge ett bud för den här lilla söta tösa Agnes? Ska vi börja med 3 riksdaler? Finns det någon som vill bjuda 3 riksdaler? 3 riksdaler har vi från bonden där borta. 3 riksdaler för Agnes. Finns det några flera bud här? 2 riksdaler och 12 skilling. 2 riksdaler och 12 skilling har vi där. Om storbonden finns det några mer som kan ge några bra bud här. Den lilla vackra tusen Agnes. 2 riksdaler har vi. Flera bud. 1 riksdaler och 12 skilling. 1 riksdaler och 12 skilling har vi från bonden här. 1 riksdaler har vi fått för Agnes här. Finns det någon som vill ge några flera bud, alldeles låter vi henne gå bort för 1 riksdaler. Inga fler bud, då går hon bort för 1 riksdaler. Nu ska vi gå vidare och se på vad som finns här i bordet. Vi ska titta lite på vad det finns för någonting här. Vi ska i allt. Spring efter nu! Va? Skynda dig! Stanna, jänta! Snabba dig! Kom tillbaks nu, flicka! Kom över nu, flicka lilla! Ska hon springa ifrån sin lilla docka? Kom nu, ska du få docka. Kom över nu och sluta och krångla. Slut dina grindar, stäng denna stig. Fablons gränser beskyddar nu mig. Det var som... Hon är försvunnen. Hon var ju här alldeles nyss. Vad var det som hette? Nej, här vill inte jag stanna. Det är något trollrum över det. Trollrum? Ja, det var det. Ja, det var tur att hon inte fick mena hem. Hem till gården. Fast jag har varit här i över 100 år så blir jag aldrig en dag över 10. Men kommer jag också få stanna här så länge? Nej, du kan bara komma hit så länge du minns versen.
Åh, ser man på. Så hon har äntligen kommit nu. Välkommen hit, kära vän. Jag hoppas att du ska trivas hos oss. Det var så länge sedan vi hade ett barn hos oss nu. Det är sagans goda fe. Det är hon som gör så alla sagor för ett lyckligt slut. Just så är det. Och det här måste vara... Pia. Pia? Ett sånt vackert namn. Den förra flickan hette Therese, vill jag minnas. Det heter min mamma också. Just det. Hon är väldigt lika. Fast hon hade väl mörkt hår? Ja. Har min mamma också varit här? Ja då, hon har varit här. Och hennes mor och mormor och mormors mor. De har alla låtit versen gå i arv. Så att deras barn när det fyller 10 år ska kunna komma hit. Precis som du. Men varför har ingen sagt det till mig? För då skulle landet försvinna. Det finns så många onda och fantasilösa människor som vill förstöra vårt rike. Därför måste alla som kommer hit avlägga ett löfte om att aldrig någonsin berätta att Fablons rike verkligen finns. Det är ett löfte som du också måste ge, Pia. Jag kan inte ens prata med mamma om det. Hon vet och förstår ändå. Nå, vill du lova? Aldrig i livet, med ord jag förråder, att jag i Fablons skogar har vistats. Om löftet jag bryter, så stängs alla gränser. Lovar du och svär på att aldrig berätta? Jag lovar och svär. Bra. Du har nu svurit eden och är uppsluten i Fablons rike. Hit kan du komma så länge du har ditt barnasinne kvar. Men vad händer sedan då? En dag så kommer du att glömma versen. Ingen vet när och ingen vet hur. Men den dagen så är din barnatid slut. Och det året som ditt barn fyller 10 år... så kommer du att minnas versen på midsommarafton. Och då måste du föra den vidare. Men än så länge så har du din barnatid i behåll. Så lek och fröjdas. Jag kommer alltid att hålla ett vakande öga över dig. Så att inget ont händer dig. Farväl. Nej, nu tycker jag vi ska ha lite äventyr. Vill du följa med hem till min familj och där jag bor? Ja, men du sa ju att det inte fanns några mer människor här i Fablon. Det gör det inte heller, de är troll. Troll? Ja, och de heter små barn. Va? Jag bara skojade, kom nu. Framme. Här? Ja, här bor vi i berget. Är det säkert att de är snälla? Ja, de är jättesnälla. Kom nu. Jag vågar inte, men du får hålla mig i handen. Trollen. Det här är Pia. God jul. Detta är Klunsefar. Han är 800 år. 800 år. Och det här är Kottemor. Välkommen. Och det här är Klampa. Och det är Klump. Klampa bäst.
Klumpbäst. Klampa bäst. Klumpbäst. Välkommen hit. Tack. Sjunga nu. Ja! Ja! Sjunga nu. Sjunga. Ja, vi ska sjunga välkomst. Sätt dig ner. Är ni klara? Ja! Ja. Vem är det? Vet inte. Titta! Vad är det? Ett varningstecken. Han kan vara farlig. Vad är det för något? Ett trollbrev. Tror jag. Trollen använder stenar istället för bokstäver, förstår du? Aha. Står det? Lös! Står det? Va? Lös! Lös! Grodan hoppar skogen. Vattnet pålar havet. Gladdertroll skickas botas.
Trolljag. Trolljag. Akta farlig. Ja, Plädertroll är jag. Det kunde jag ha sagt med en gång om någon hade hjälpt mig av med munkaven. Ja. Kommer hit från Mollenberget, ska bota, säger man. Ja, pladdra för mycket. Plädertroll. Ja. Klant heter jag. Jag tänkte jag ska få stanna här. Får jag stanna här? Om ingen vill att jag ska stanna kvar och ingen vill ha mig här, då går jag väl då. Vänta! Stanna! Välkommen! Jag får stanna! Klunsefar, jag får stanna! Klunsefar, jag får stanna! Jag får stanna och Agnes! Och Klump! Och Klampa! Välkommen! Jag får stanna! Vad är det? Jag förklarar när vi kommer in. Vad trevligt ni har det här. Vad stort det är. Och här sitter jag bland alla er. Men nu är jag mest hungrig. Var är maten? Kommer snart. Shh. Jätten och gnyttet där utanför. Jätten och gnyttet. Farliga. Farliga? Jag trodde alla här i Fabla var snalla. Nej, inte alla. Du förstår, här i Fablon finns den elaka häxan 100. Och den dumma jätten Klump är dum. Jättedum. Jättestor. Vem är Gnyttet då? Gnyttet. Ja, Gnyttet förstår du. Det är en liten rund varelse som huldrarna har skapat. Och den hoppar och studsar omkring i hela skogen. Och den spanar och spejar och är huldrans vakande öga. Men varför är hon så elak då? Jo, därför att hon vill styra hela fabeln med sin elakhet. Men så länge vi inte ger oss så har hon inte en chans. Och nu har ju du också kommit, Pia. Så nu är vi en till på den goda sidan. Vi måste alltid vara försiktiga så inte huldran lurar in oss i några farligheter. Och äta? Ja, äta nu! Klump hungrig. Och ja, jag är hungrig som en varg! Vilken dörrklocka! Bimse kanin, jag öppnar! Bimse kanin! Hallå? Klampa.
här ropar man. Klampa! Klunsefas! Stenen vet. Vetande stenen, ge oss svar. Stenen ändrade plötsligt färg. Titta. Pia såg ett elakt och otäckt ansikte som stirrade på henne. Det var häxan, Huldra. Ja, nu är hon min klunsefar. Hon får komma tillbaka bara på ett villkor. Flytta in i Trollberget och regera över hela Fabulon! Åh, Huldra längd! Nej, vi måste rädda Klampa. Så här ska inga huldror eller jättar få göra. Lugn! Lugn! Nej, inte en sekund! Vi ska kämpa vi! Vi ska alltid visa hur ilskna vi troll kan bli när de gör så här mot oss! Ja, och hur kloka vi är! Nej, ja, vi... Är du rädd, Klump? Åh... Ah! Är vi rädda, frågar jag! Nej... Jag och Pia följer också med om ni två ska gå, eller hur Pia? Jo, såklart, men var bor Huldran? I mörka skogen. Tysta skogen. Inte våga. Fegis! Inte våga. Ila pila. Kom tillbaka! Din fegis! Kom tillbaka! Fegis! Fegis! Hör du Klump? Vad tror du de gör med Klampa egentligen? De kommer säkert att förtrolla henne till något riktigt gräsligt. Så följer du med eller? Följer jag med? Bra, då går vi. Kom nu flickor, så går vi. Det skogsknöl. Det var ju bara en fågel. Du kan gärna få hålla mig i handen om du vill. Men jag vet ni att vi är framme. Men det inte luktar skog längre, utan det luktar illa. Illa nu? Rädd du! Din rädd Harry, stanna! Det har inte börjat lukta illa än. Först när du känner en stank i din fula näsa, då är vi framme vid Huldras hus. Och först då, så kom vi. Det är en lång väg att gå. Tyst! Thank you.
ögon som spannar och spejar. Jag tror inte vi behöver smyga. Jag känner på mig att huldran redan har upptäckt oss. Vad vi behöver nu är en plan. En plan? En plan? Plan? Ja, men varför tittar alla på mig för? För det verkar vara du som kan komma på den planen. Ja! Jag har det. Vi lägger oss ner och låtsas att vi sover. Okay. Så kanske huldran tror att vi inte tänker bryta upp förrän imorgon bitti. Och vad bra. Ja. Här är en alldeles utmärkt plats att slå ner på. Försöker vi somna? Gud! Du behöver väl inget täcke? Hula nu då! Lägg dig ner igen. Så. Ja, du! Trassligt! Vi lär väl inte vakna för ni mår bitt? Så försök att sova. Vägerklubb. Kan vakna nu, klubb. Du behöver inte låtsas längre. Jag har somnat. Ja, men då ska han vakna och det med besked. Hjälp! Tyst! Det är inte jag förbaskade kottron. Du är... Ja, nu vet jag vad du är. Du är en dumstubbe. Dumstubbe? Inte dumstubbe. Jo, en dumstubbe är vad du är. Klump hem! Nej, du stannar här. Nu ska du följa med oss och rädda Klampa. Dumstubbe! Inte dumstubbe. Tyst! Nu gör vi så här. Att vi delar upp oss i två grupper. Du och Pia igen. Och jag och den här dumstubben i en annan. Dumstubbe. Ni är iväg mot Huldrans skog. Och så står ni där och håller vakt. Jag och Klump, vi rusar iväg och försöker befria Klampa. Och om ni råkar i fara, så kan ni trollens varningssignal. Nej, ja. Precis så är den. Och om vi när solen inte har gått upp har träffat er, då rusar ni till Klunsefar och berättar att vi behöver hjälp. Fattar ni? Mm. Fattar du? Men det gör han inte. Han är ju en förbaskad dumstubbe. Inte dumstubbe. Nu så. Går du och Pia den vägen. Och du din dumstubbe. Du följer med mig. Ja, rör på poken. Kom ihåg trollens varningssignal. Ge dig igen. Thank you.
Vi är snart framme. Klampa. Har du hittat klampa? Klampa! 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 Sover hon? Vet inte. Vet du? Förstenad. Vad gör vi nu? Vi måste få henne härifrån. Just det! Innan huddran och jätten kommer. Du! Du tar tag där bak i armarna. Och så tar jag Pia i benen. Är det inte farligt här då? Nej, nu kan vi känna oss lite tryggare. Klant! Han behöver hjälp!
Han är i fara. Någon måste rädda han. Klump rädda. Bra. Jag tycker du är modig, Klump. Klump modig. Bra. Ila pila. Kom nu, Pia. Nu måste vi försöka få bort Klampa här. Vad rikt du. Vi måste hämta Klumpsefar. Och det gör du, Pia. Ja, men jag kan inte vägen. Bara följa stigen fort nu. Spring! Men... spring! Skynda dig! Stackars Klampa. Stackars dig. Ja, visst kan jag det. Det är sådana saker jag är till för. Kan någon vara så elak? Kan ni få henne levande igen? Jo. Går det? Vatten och mossa. Jag hämtar mossa. Kan inte jag göra någonting? Händerna. Hålla hårt. Här. Bubbla vatten, bubbla liv. Odebora alteris. Ska ni inte ta bort mossan snart? Inte än. Hon rör på sig. Ja, men det är sant. Hon rör på sig. Och ju. Vad konstigt. Hundran, Klampa. Kommer du ihåg att du blev förstenad av hundran? Ja, jätten. Och tvi. Vi gick för att rädda dig, jag och Agnes. Och Klump och Klamp. Klamp och Klump, de är kvar. Vad ska vi göra? Titta stenen.
vetande stenen. Ge oss svar. Klont och huldran. Nå, klättra upp och hämta honom nu, ditt kryp. Nej. Är du rädd? För det din klunt. Oh. Jag ska lära dig hur det går om man säger emot mig, ja. Vågar du trotsa? Ta då ditt straff. Jag förvandlar dig lätt bara. Så kan du bli till en sten, en giraff. Vill du ha en läxa så lär den! Allika, selika, delika, bing! Jag förvandlar dig lätt till olika ting. Ta då ditt straff! Förvandla dig lätt bara piff, puff, puff! Nu blir du allt tyst, din mölande klassboll. Ja, egentligen så borde jag låta dig vara förvandlad till sten hela ditt liv. Men eftersom jag är så god så kan jag låta dig bli verklig igen. Om du lovar att klättra upp. Nå, vad säger du? Nå, vad säger du? Oh, så dum jag är. Inte kan väl en sten prata? Trotsa mig inte! Saken är biff! Jag förvandlar dig lätt! Bara tapp, puff, piff! Ja. Så, klättra upp nu då! Ska jag förvandla dig igen? Va? Klättrar du inte upp? Se så! Klättra! Ferrari-likt. Hade han inte suttit så högt upp så hade jag fått ner honom med min trollkraft. Varför visslar du, din lille fjärt? Jag visslar för att göra mig stark. Ha! Bli stark utav att vissla. Det var det dummaste jag hört. Jag blir stark som en oxe. Jag är stark nog för att klå upp den där lille fjanten till jätte i alla fall. Det är den jätteknorten klor jag upp på 5 sekunder. Du väntar du bara tills du kommer hit ner. Och ska förvandla dig till en padda. Ja, så du inte kväker mer. Vill du att jag ska sjunga för dig? Nej, gör inte det. Trollsånger är det bästa jag vet. Bra, då börjar jag med en gång. Jag har en spegel, jag har en spegel, jag har en spegel, min vän. Jag har en spegel, jag har en spegel, var har jag den? Kanske i fickan, min vän. Jag har en spegel, jag speglar alla som jag ser. Både du och både jag och hela skogen där vi bor. Vad tycker du? Det är gräsligt! Tyst på det nu! Tänk om man hade en spegel. Vadå? Huldan tål inte att se sin egen spegelbild. Jag har en spegel, jag har en spegel, jag har en spegel, min vän. Var har jag den? Kanske i fickan, min lille vän. Titta efter får du se. Vad ser jag i spegeln, min vän? Jag ser huldran och hela skogen. Sluta upp med ditt kraxande, ditt eländiga troll. Och fortsätt med klättringen, ditt stora åbäcke. Är du inte framme snart? Nej, fångar du aldrig. Du tror väl ändå inte att din dumme till jätte kan fånga mig? Han kan ju inte ens få tag på en fluga. Padda ska du bli! Eller en skalbagge! Vänta du bara! Ha, du är nog inte så modig när du ser att jag har min jätte och huldreslukare med mig. Nå, tro honom inte! Han försöker bara skrämma oss! Vänd dig om får du se! Spring nu du, annars så kommer han sluka dig också. Vad var det jag sa? Spring din fegis.
Fort! Vi får skynda oss härifrån. Vem vet när huldran vaknar till liv igen? Klump. Jag hade fel, Klump. Ja, du vet när jag kallar dig för dumstubbe. Det är du inte. Du är det modigaste troll jag någonsin mött. Nej. Jo, det är du. Kan du förlåta mig, Klump? Holan är då. Är det du nu? Det är verkligen konstigt. Innan vill jag inte åka hit. Nu vill jag inte åka hem. Jag måste säga hej då till trollen och alla dem. Men hur? Hur ska jag kunna tala om det för mamma? Vet du vad jag tycker? Jag tycker att jag tar hand om det här med packningen nu och så kan väl du springa iväg i skogen en liten stund. Ja? Tack mamma. Så tutar jag när jag har packat klart så får du komma tillbaka igen. Hej då. Aspen susar, tysta visor, björken visar steg. Gå igenom Grimfis saga, Agnes visar dig. Hej Björkenstam! Jag väntade länge på att någon skulle dyka upp. Men när ingen kom bestämde hon sig för att gå hem igen. Björkenstam! Han kan i alla fall inte springa ifrån mig. Om ingen annan vill jag då till mig så vill jag så vill i alla fall Björkenstam det. Björkenstam, du springer i alla fall inte ifrån mig. Björkenstam, du måste ge mig av nu. Till stan, kan inte du hälsa de andra? Björkenstam? Björkenstam. Inte hans hand finns. Det är lika bra att jag går hem då. Agnes, jag trodde ni hade gett er av utan att säga hej då till mig. Det skulle vi aldrig missa. Det känns precis som du är min syster. Och du som min. Vido? Ni är också mina syskon. Åh.
Pappa igen. Men var är Klamp? Jag är äventyr. Men han är nu tillbaka till nästa sommar. Gå present. Får jag den? Mm. Men den är hans. Tack så mycket. Och present från Klumpa. Från Klump. Från Klumpa. Från Klump. Från Klumpa. Bara Klump. Bara Klump. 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 Mamma, vi måste åka in till stan nu. Åka? Va? Kan inte ni säga hej då från mig till den goda fen och alla andra? Mig får du säga farväl till alldeles själv, Pia. Jag har ingen present att ge dig, mer än en avskedssång. Kom ihåg att i mitt hjärta bor en stor del av dig. Och jag hoppas att i dig finns en plats tom för mig. Vi skiljs nu men möts sen, för så är det min vän. Om man aldrig någonsin skiljs kan man aldrig ses igen. Vi skiljs nu men vi möts snart igen. Om man aldrig någonsin skiljs kan man aldrig ses lite. Den här får du ta mig. Det är Elin. Lova att ta väl hand om henne. Ja, och att ta tillbaka henne nästa sommar. Det lovar jag. Bra. God jul.